Det är inte bara politiska partier som har olika uppfattningar om de två så kallade pappamånaderna. De här mammorna är inte heller överens om vad de betyder för jämställdheten. Någonting har ju gjorts rätt, tänker jag, eftersom att vi i Sverige har ganska många fäder som tar ut sina pappadagar och så. Och det finns en jämställdhet, och jag tror att en viktig jämställdhet kommer av det, för att man får förståelse för att det är ett arbete hemma också. Eftersom att kvinnor oftast hamnar lite efter med löneutveckling och allting när vi är hemma med det. Så på det sättet, så om man kommer åt det på det sättet, jag är inte säker på att man skulle komma åt det genom att tvinga, eller vad man ska säga, att man ska ta en till pappamånad. Det har hänt en del sedan 1974 när papporna bara tog ut 0,5% av föräldradagarna. 1995 infördes den första pappamånaden och 2002 den andra. Och idag tar män ut 1/4 av föräldraledigheten. Men regeringen tycker inte att det räcker. Kvinnor tar ut 75% av all föräldraledighet idag, 80% för barn under 2 år. Samtidigt så ser vi att kvinnors löneutveckling avstannar. Vi ser att väldigt många kvinnor går ner på deltid. Kvinnors ohälsa ökar, och detta sammantaget leder också till att kvinnor har nästan 30% lägre pensioner än män. Hittills har det varit oklart om regeringen skulle få stöd för den tredje pappamånaden här i riksdagen. Men efter förhandlingar är det nu klart att både Folkpartiet och Vänsterpartiet kommer att rösta för förslaget. Men Vänsterpartiet ville gå längre och har nu fått igenom att regeringen ska utreda hur uttaget av föräldraledigheten ska bli ännu mer jämställt. Föräldraförsäkringen ska nyttjas på det sätt som den var avsedd för, det vill säga att båda föräldrar ska ha tillgång till barnen även när de är små. Sen är frågan om alla föräldrar tycker att de kan ta ut föräldraledigheten så som politikerna hoppas. Vi frågar Petra och Sandra hur de skulle göra med en tredje pappamånad. Min man skulle nog ta ut de dagarna, det skulle han göra, men då har jag ett yrke där jag kan gå in och arbeta extra och vi kan ta lite strödagar och dela upp det under längre tid. Men han kan inte vara hemma 3 månader i rad, skulle han inte kunna vara hemma. Min man vill jättegärna vara hemma med barnen. Han tycker det är roligt och vill vara en delaktig. Och för att vi båda två ska få utrymme att göra både och, tror jag.